Jag skulle lätt kunna stänga av mina känslor och våldta dig nu, sa han och kollade på mig med de mest iskalla och svarta ögon jag någonsin sett i hela mitt liv. Bara en stund innan låg vi i hans soffa och kollade på serier, när han från ingenstans frågade, kan vi ha sex? Jag hade mensvärk den kvällen, så jag var inte sugen. Jag sa nej och fortsatte kolla på serien. Det var tyst några minuter, sedan kom frågan igen. Men mitt svar var detsamma som innan, nej. Då kom hans klassiska suckande som betydde att han tyckte att jag var tråkig och jobbig. Jag kände av att han började bli otålig och tappade humöret. Precis som alla gånger jag sagt nej. Du vill ju aldrig ha sex, sa han och vände sig bort. Jag började själv tappa humöret då det alltid ledde till denna stämning så fort jag inte kände för att ha sex. Men jag försökte att inte bry mig. Denna gången hade jag bestämt mig för att stå på mig själv och inte låta honom påverka mitt beslut. Det gick någon minut till innan han vände sig mot mig och började ta på mig. Jag vill inte. Jag känner inte för det nu. Okej, sa jag och försökte ta bort hans hand från mig. Han blev mer och mer aggressiv och hårdhänt. Jag var mycket svagare än han, så jag fick kämpa för att försöka trycka bort honom. Till slut slet han av mig mina byxor och trosor och kastade ner dem på golvet. Han försökte sära på mina ben och jag satte mig upp och försökte komma loss ifrån hans händer. Men då tog han sin hand runt min hals och ströp mig så hårt att jag inte fick ut mer än några ynkliga ljud i försök att få luft. Plötsligt kände jag den där smärtan som jag var allt för bekant med. Smärtan när han trycker upp sina fingrar i mig utan att jag är våt. Det gjorde så ont. Jag kämpade för att få ut ljud och trycka bort honom från mig. Men jag var chanslös. Hans grepp runt min hals blev hårdare samtidigt som jag blev svagare. Det sista jag såg innan det började svartna för mina ögon var hans tomma och kalla blick som stirrade rakt in i mina ögon. Jag hann tänka, är det så här jag ska dö? Jag var rädd för mitt liv. Rädslan, blicken i hans ögon, smärtan, syrebristen. Det var fruktansvärt. När jag väl började ge upp och slutade kämpa emot så släppte han greppet om min hals, tog ut fingrarna ur mig och satte sig och kollade på mig. Jag föll ihop på soffan. Äntligen kunde jag andas. Jag kollade upp på honom och blicken jag möttes av glömmer jag aldrig. Hans ögon var som kolsvarta hål, iskalla tomma. Det finns inte en glimt av emotion. Jag hade lätt kunnat stänga av mina känslor och våldta dig nu, sa han. Jag var chockad. Jag kände mig liten och hjälplös. Värdelös. Jag reste mig långsamt upp och tog mina kläder från golvet. Tårarna började rinna. Jag var rädd för honom. Jag var rädd för min pojkvän. Han började skratta åt mig och sa, vad är problemet? Det är som att du är rädd för mig. Sluta vara så känslig och ryck upp dig. Du tål ju ingenting. Jag gick och la mig i hans säng på min vanliga plats. Drog täcket över mig i skam. Allt kändes så himla fel. Han satte igång sitt Xbox för att spela. Ingen sa något mer den kvällen. Jag låg kvar under täcket en lång stund och funderade. Hade han rätt? Var jag för känslig? Var jag kanske för otydlig och inte sa ifrån nog mycket? Var det här mitt fel?